Jag är i full gång och igenom rum för rum och kollar igenom alla saker som vi har. Jag som inte vet vad minimalism är, så är det kortfattat. Nej men vi köper aldrig nya leksaker nästan. God morgon. Välkomna till en ny video. Det är torsdag. Och vi har en hyfsat bra morgon. Elin är hemma från förskolan. Och Agnes är hos sin pappa. Så att det betyder att vi inte behöver åka iväg. Vilket jag har sagt innan att jag tycker är så skönt ibland. Vad är det som är ont i ögat? Jag har varit ganska trött den här veckan. Så att jag har försökt att ta det lugnt. Jag var verkligen tungen att ta en dusch innan jag startade upp filmningen ordentligt idag. Arvid är så himla antingen så vill han bara upp, panik, ledsen när han bara kommer ner. Eller så kan han bara liksom ströva runt. Och det kan liksom ändra sig så. Så är skitgnällig här nere. Och vill upp, men så helt plötsligt bara ändrar sig och nu bara sticker han iväg. Vad händer annars här hemma då? Jo. Vad vet jag så. Jag är i full gång att gå igenom rum för rum i hela huset och kollar igenom alla saker som vi har. Ni vet så älskar jag ju minimalism och känner mig att jag jobbar liksom hårdare för det. Successivt. Långsamt. Men ändå liksom. Så fort jag ser en film om det. Eller jag läser om det. Så blir jag ännu mer. Så här att jag måste göra ännu mer. Men det får liksom ta sin tid. Och för er som inte vet vad minimalism är. Så är det kortfattat. Att man för det första inte ser sitt egen värde i prylar man har. Alla prylar i ens hus ska liksom ha en funktion eller ge dig någonting. Och att man verkligen liksom köper efter ett riktigt behov man har av de prylarna. Det betyder inte att man aldrig köper grejer.
eller att barnen inte får julklappar, eller också att prylar, för mycket saker. Nu pratar jag för min egen del, men för min del så blir jag väldigt så här överväldigande av för mycket grejer. För mycket grejer i huset kräver underhåll och man ska ta hand om det, och för mycket prylar överallt gör att det blir, känns för mig, stökigt. Att minimalisera sitt hem handlar liksom inte om att man bara typ rensar och organiserar. Det är verkligen att man tittar på varje sak man har och frågar sig själv, fyller den här en funktion för oss? Kortfattat. Så att det tycker jag är perfekt grej att göra här nu innan jul. För att till jul så tycker jag i alla fall om att det är sätt och i ordning här hemma. För det blir ju lite så här extra grejer man ofta gör under julen. Då är det skönt att ha ett hem som är lätt att ta hand om. Och barnens grejer, jag tycker inte de ska ha i överflöd av leksaker, för att det blir bara att man plockar undan mycket och då leker de inte med det. Och titta igenom vad för leksaker de har. Man kan ju också liksom stoppa undan vissa leksaker för att sen ta fram dem igen, för då brukar de bli lite så här roliga igen. På Kinas rum upplever jag att där är ganska mycket grejer, vilket gör att allting rasas fram och de har lite svårt att fokusera på det de ska typ leka med, för att det blir att man tar fram det och så blir det det och så blir det det och så blir det liksom bara kaos av det. Jag har gått igenom arbetsrum, men inte speciellt mycket, men hela garderoben där vi hade grejer. Det är sjukt hur snabbt det blir kaos och att man alltid har utrymme där man liksom trycker in grejer som man inte för tillfället använder. Och det är de utrymmena som jag nu försöker göra så att det inte finns. Nu ska jag fortsätta göra vid mig och sen kör vi på så gott det går. När vi kör igång här hemma så ska vi ta oss ut en liten stund. Det gynnar ju alla här. Så jag ska försöka ta Arvid i vagnen och Elin i pulka. Att vi tog oss ut. Det är så lätt hänt att man struntar i det eftersom det tar ett tag att ta sig ut. Arvid hatar att bli påklädd, så han är oftast liksom redan svettig och ledsen innan man kommer ut. Men idag gick det ganska bra. Han somnade liksom på 2 minuter i vagnen. Så det blev helt perfekt. Så åkte du och gör lite pulka. Pulka lite. Jag ska lägga från backen på lekplatsen. Mm. Oh. Nej men. Vill du ha ett äpple? Ja. Mamma. Apple. Apple. Thank you.
missar du. Stämmer du inte? Vad sa du? Jag sa bara, ja det kan väl du göra. Bär äpplet. Okej. Okay. Så. Ja, nu är vi igång. Då börjar vi. Det gäller ju också att man smyger ner lite grejer. Annars så ska hon ju spara allt. Oavsett om hon har det. Det här som ligger här mest i Agnes kläder, de ska vi gå igenom lite. Jag har också din! Vad sa du? Jag har också din. Ska du ha den på dig själv då? Ja. Men till exempel här. En sån här. Där bara allt hamnar. Plus att den är helt sönder. Den ska jag verkligen ta tag i. Och här är det jättemycket så här grejer till köket. Men alltså alla såna här grejer till exempel är typ så här helt sönder. Och de använder typ aldrig dem. Och det är liksom för mycket saker. Eller det går inte. Jag går hela ena. Nej men på riktigt. Alltså nu har de liksom så här. Nu har jag tagit ut lite grejer. Här. Till köket. Det räcker liksom. Det är lite roligt när det är jul och så här att man ger grejer ändå. För vi är faktiskt, alltså vi köper. Va? Jag gör stor grej här. Vad är det då? Vi köper aldrig nya leksaker nästan. Alltså de här leksakerna som de har haft, alltså det har ju vart sen Agnes var liten och sen nu har Elin dem och sen Agnes har grejer sen jag var liten, alltså Barbie-dockor. Annars så kommer ju det ofta ner leksaker när man typ fyller år eller på julen. Ja, man har ju ändå rätt så bra grejer, men jag tycker det är jättebra att gå igenom ordentligt. Har du också vaknat ni? Ja. Okej. Gör vi gott? Det har du redan. Nej, mer än din. Massa julkolor. När vi liksom är hemma så här tillsammans alla så blir det liksom. Det blir ofta att de leker här uppe om de har kompisar. Men annars när vi är hemma alla så blir det ofta att vi hänger tillsammans där nere liksom. Och då blir det mer att vi så här ritar tillsammans, pusslar, spelar spel. Och det är det jag också tycker är lite roligast, att man har mycket i så fall. Om man ska ha grejer så mer av det man kan göra liksom gemensamt. Men det är så olika från barn till barn liksom. Vissa barn tycker säkert om att kanske sitta och pilla och göra grejer själv mer. Är det något du tycker om och ha mycket av så är det böcker. Jag läser mycket på både kvällar och jag är ju boknörd själv. Nu hittar jag här ute ett litet bord som vi ändå använder. Flippa ringde ju precis sa att det här ska vi inte köpa något litet så här bord. Men så hittar jag ju det här som vi hade här ute. Som vi ändå liksom inte
använda oss. Tänkte jag, det kan ju bli perfekt litet sängbord här. Vi tycker även om ibland när man ska sova att man sitter och tittar på gamla foto. Det är också lite mysigt. Den här boken håller jag på att läsa nu. Jag har läst den innan. Jag har haft den länge. Konsten att bli lyckligare genom minimalism. Tips för den som är intresserad. Minimalism handlar ju inte bara om prylar heller. Det handlar ju liksom överlag om också att vi... alltså det handlar generellt om att skala ner livet liksom. Och det behöver inte bara vara med prylar. Det kan även vara... ja, men ta som ett exempel, all information som vi har i överflöd idag kan också vara ett sätt liksom att skala ner information, prylar eller alla intryck liksom på olika sätt. Jag försöker det, tänka och göra mer naturligt tempo liksom i livet. Det känns som vi är här uppe hela tiden. Ska göra det och det och det. Och alltså våra schema är liksom fullspäckade hela tiden med saker man ska göra. Och alltså här tar jag även in liksom det vi tyvärr, eller tyvärr, men alltså det man måste göra. Alltså jobb och förskola och aktiviteter. Och jag tror att vi har ett för högt tempo generellt i samhället. Och nu känner jag att jag har förmånen när jag är hemma att sänka det tempot. Liksom. Att kunna hitta en vardag där jag verkligen njuter av att vara hemma, fixa hemma. Jag tycker vi har glömt bort liksom, kanske... Vi är ju alla egentligen ett ursprung för att göra mycket hemma och... laga mat och kanske baka och så här. Och att det har mer blivit som ett prestation att baka. Och det handlar det mer om så här, vad duktig du är som gör ett eget bröd till exempel. Men det här ligger ju i oss egentligen naturligt att göra mer saker hemma. Men tyvärr har vi ju inte den tiden längre. Och det är därför all snabbmat, allt processat, allt kommer till liksom. Och det blir ju ett måste för oss för att typ hinna med. Och det är sorgligt. Mina två lite mer nyårslöfte. Nyårslöfte brukar ju annars, jag brukar inte vara så glad för nyårslöfte. Men annars för många så handlar det ju om att du har redan ett liv som pågår med kanske mycket. Och sen ska du liksom lägga på saker på det. Och jag tänker att det kan bli lite krock. Och det är därför säkert många vanor bara fallerar efter ett tag. Så därför utmanar jag till att istället för att lägga på saker så försök sänk tempot. Titta igenom allt man har hemma. Liksom bara förenkla livet på alla plan man kan. Thank you.
vara Arvid och vi har precis gjort färdigt på toan och gjort färdigt där uppe på deras rum. Så nu är hela huset i ordning och vi har koll på allt vi har. Vi vill bara säga hej då och tack för att ni tittade på den här videon.